Helen Hewitt är tillbaka. Tomorrow I am the official governor of Barfield Prison. You committed rape. I was mistaken. Nothing happened. Nypremiär för succén En kvinna av stål. Fredag 10:15. Se Orionteaterns kritikerrosade uppsättning av Sara Lidmans Hästen och tranan. En berättelse om Didriks kamp för rättvisa i Norrland. Satans Sverige. Och hans kamp för kärleken. Har du träffat den rätta? Men det då. Se Rolf Lassgård i hög form i Hästen och tranan. 13:55. Strax dokumentär om gruppen Queen, men först godbitar ur extravaganza.